Jag har gjort ett konto på webbkurs men hur kommer jag dit? Hur kopplar jag upp mig? Så det ska vi ta reda på nu. Jag tar min webbläsare och surfar till adressen webbkurs i hvse snedstreck till det tecknet som du får genom att trycka på Alt-GR och knappen bredvid Enter, ungefär likartat på macen. Så här ser min hemkatalog ut. Det är tämligen tomt i min hemkatalog. Det vill jag råda bot på. För att göra det så behöver jag koppla upp mig mot servern för att kunna placera filer där. Jag använder Cyberduck som du kan ladda hem från cyberduck.ch om jag inte minns helt fel. Och jag ska nu koppla upp mig mot webbkursservern. Jag trycker på öppna anslutning. En viktig sak i listan här väljer jag SFTP. Secure File Transfer Protocol. Som server fyller jag i webbkurs.ei.hv.se Om det här blir problem kontrollera att du har stavat rätt. webbkurs.ei.hv.se Jag fyller i användarnamn och lösenord som jag har till skolans övriga system och se till att det är port nummer 22 som jag markerat där det borde bli port nummer 22 när jag använder mig av SFTP. Jag trycker på anslut-knappen. Jag får upp den här rutan. Värddatornyckeln är okänd för systemet. För att inte få upp den här rutan varje gång som jag connectar så trycker jag på alltid och tillåt. Så här ser min hemkatalog ut. Jag har en katalog skapad åt mig som heter Public HTML. I den mappen lägger jag allt vad webbfiler heter. Jag dubbelklickar på den mappen och gör mig en ny katalog här, exempelvis. Jag gör en ny mapp som vi kallar för kursen ABC 100 till exempel. Jag tycker det är smidigt att lägga alla saker som har med olika kurser att göra i olika kataloger så jag har lite ordning på det. Jag vill nu testa att se vad som händer i min webbläsare om jag trycker på Reload. Så ser jag nu att jag har mappen ABC 100 skapad. Den här mappen är tom. Jag tänkte att vi tar och gör en liten fil. Högerklicka och säger ny fil. Vi kan kalla den här filen för test.html exempelvis. Jag har nu skapat en fil test.html. Jag vill editera den här filen test.html. För att alltid vara säker på att jag använder mig av en texteditor som jag tycker om så trycker jag på redigera och inställningar. Extern editor. Jag får upp en lista på olika editorer som min dator har här. och Jag vill använda Visual Studio Code så jag ser till att Visual Studio Code är markerat i den listan och använd alltid. Nu kan jag stänga den här rutan. Jag trycker på TestHTML en gång och trycker på knappen som vi har här uppe där det står redigera. Filen laddas hem i bakgrunden och öppnas i min kodeditor. Vi kan nu ta och skriva lite HTML-kod i den här. Sparar filen och när jag sparar filen så kommer den här filen att automatiskt laddas upp till webbservern. Jag trycker bara på spara och den laddas automatiskt upp. Himla smidigt. Om vi tittar på vårt webbhotell nu så har vi filen test.html i den här. Om jag tittar på den filen så ser vi mycket riktigt att jag har faktiskt fått lite HTML-kod i min fil. För att göra Cyberduck lite smidigare för att spara ett bokmärke till den här sidan så trycker jag på bokmärke och nytt bokmärke. Jag får då upp en lista där jag kan välja saker och ting som gäller för mitt bokmärke. Jag kan döpa den här till vad jag vill. Låt oss säga webbkurs IMCH för den heta. Och eh, hemkatalogen som jag vill spara undan. Det får bli Så där kan ta och stänga av den där. Så, nu har jag gjort en eh, bokmärke till den här. Då. Så jag kan stänga det där. Jag stänger Cyberduck. Trycker på senare. Om jag nu startar CyberDuck igen. Så kommer den automatiskt att koppla upp sig mot den platsen jag var på förra gången. Så på det sättet kan du ganska enkelt och smidigt se till att eh, koppla upp dig mot databasen och det vi använder är programmet CyberDuck för att ansluta till databasen. Tack!